Alltså, jag tror inte att någon kan hävda att jag nonchalerade problemen. Tvärtom så underströk jag att det finns problem i områden där man har väldigt många invandrargrupper, speciellt när det gäller deras svenska. Det fungerar ofta ganska dåligt, och det kan vi åka till Botkyrka och det kan vi åka till Rinkeby och se att det svenska språket fungerar inte som vi skulle önska där.